då. Jag fattar inte du fick det här jobbet utan körkort. Ja, det var enkelt. Det var ju bara att säga att man hade det. Titta vilken fin skola. Här ser ju, här kommer du att trivas bra. Ge rektorn en banan. Nej, men ta bråttom. Puss, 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 mammas lilla hjärtegull.